Hurra. Ah, jag vill bara att vi ska höra så att ni hör hur det låter. Ja. Tjena, vi är Jonathan och min kollega Johan här från Summit Guides. Vi är ett guideföretag som håller hus i Åre i Jämtland, Sverige. Och vi är just nu inne i våran kurslokal där vi håller i lavinkurser och har även lite samlingspunkter för våra guidade turer. Och det är på Haglundsbutiken här mitt inne i centrala Åre. Och vi tänkte prata lite om vad det ska ha för packning när du är ute och går på stugturer här till exempel i Jämtlandsfjällen. Så Johan tänkte väl förklara lite grann här i början och så kommer jag flika in lite grann om det behövs här. Ja, så vi har alltså packat ihop en ryggsäck med prylar, kläder och utrustning som vi tycker är bra att ha med sig på en flerdagars tur när man går mellan fjällstationer och stugor. Som man kan göra till exempel här i Jämtlandsfjällen har STF ett väldigt utbyggt system med stugor och fjällstationer, men det finns också i övriga svenska fjällkedjan och såklart även i norska fjällen. Så lämpligt är att ha ungefär en ryggsäck som är ja, men 35, kanske 40 liter så att man får plats med allting som man behöver utan att trycka ner saker i ryggsäcken. Det blir lätt, har man en större ryggsäck så tenderar man att fylla ryggsäcken, alltså att du bär mer är mycket onödiga saker och därför också mycket onödig vikt. Så, vad är bra att ha med sig då? Såklart ute på fjället så ska vi alltid ha med oss en kompass. Karta som täcker området som vi kommer röra oss i. Den bör i alla fall vara upplösning 1-50 000. Nu har Kalasso även kommit med mer högupplösta kartor som är 1-25 000 för vissa områden i Sverige. Väldigt skönt att ha en sån karta som har ett litet ett vattentätt och smutstätt skydd i sig från början. Då kan du liksom ha den så här utan att ha en plastficka eller så runt den här. Väldigt smart. Vi tycker också att du ska ha med dig någon form av GPS-enhet. Alltså en liten manik som kan prata med satelliter. Så att du kan få en position vart du är någonstans även om du inte har mobiltäckning. Den här enheten från Garmin heter InReach och den kan man även skicka meddelanden med via satellit om så att man inte skulle ha mobiltäckning. Vilket är i stora delar av den svenska fjällkedjan. Ett litet smidigt regnskydd är också väldigt bra att ha som man kan stoppa på utan på ryggsäcken ifall att det skulle bli dåligt väder. Ja, spara mycket torrtid på kvällen när man kommer fram på stugan så här. Ofta så är ju, många ryggsäckar har ju typ ett liksom vattenavstötande material då. Men sen så finns det ju sömmar och vi har lite, ja, typ den här dragkedjan till exempel och sånt. Det kan vara sånt som vätan tar sig igenom då, så därför är det superbra att ha med sig ett sånt extra regnskydd. Precis. Och det här har vi då lagt i topplocket för att det ska vara lätt att komma åt under dagen om man skulle behöva det. Det har vi också med oss, det är ett par extra skor som är lätta och också är något snabbtorkande material ifall att det är så att man behöver till exempel passera ett vattendrag under dagen. Så kan man byta till de här skorna så behöver man inte väta ner sina kängor som man har med sig. Också lämpligt att ha med sig ett par stavar om det är så att man bär lite tyngre packning. Man kanske blir trött fram på eftermiddagen. Då är det väldigt skönt att kunna avlasta knän och rygg lite med hjälp av stavar. Såklart också en vattenflaska nära till hans under turen. Solglasögon ska ju såklart alltid vara med på turen. Ja, ett par lämpliga solglasögon helt enkelt. Kåsa. De flesta vattendragen som strömmar i de svenska fjällen har vatten som går alldeles utmärkt att dricka. Och det är också en sån bra grej och ett bra tips är att kolla innan ni ger ut då, om det kanske finns några restriktioner, att det är något vatten som har blivit förorenat. Det kan vara djur som har dött i ett vattendrag och då brukar till exempel länsstyrelsen gå ut och säga att ah, men nu ska ni inte dricka vatten ur just den här vattendraget. Så det kan vara ett väldigt, väldigt bra tips att kolla innan ni ger ut då, helt enkelt. Ja. Och såklart solkräm med hög solskyddsfaktor, till minst 30, gärna 50. Man är ute långa dagar, även om det är lite mulet så är man ofta exponerad för mycket
för mycket himmel helt enkelt när man rör sig ut på fjället. Så solkräm, alltid bra. Så, det var det som vi har allra lättillgängligast då, i ryggsäcken under turen. Nu ska vi gå in i ryggsäcken. Det är väldigt skönt också att inte ha så mycket grejer liksom hängande ute på ryggsäcken. För det är oftast att det hänger och slår lite grann, och ska vi gå i någon timme så kan det vara väldigt skönt om det är liksom centrerat på ryggen och inte hänger. Och just för att ni kanske kan tappa balansen eller att det låter kan vara nog jobbigt. Så försök att få det i ryggsäcken så mycket som möjligt. Så. Lite saker som vi vill ha ganska lättillgängligt i ryggsäcken då också. Det är ett par handskar. Och regnkläder, eller i alla fall någonting som tar lite vind och kanske kan skydda även från lite sol om det är väldigt varmt ute. Och det här är också skönt att ha lättillgängligt högst upp i ryggsäcken så att man inte behöver gräva upp balsamförpackningar eller vad man nu har med sig, eller tandborsten längst ner i ryggsäcken för att komma åt de här sakerna. För som ni vet så kan ju svänga fort i fjällen och ett regnväder kan komma snabbt. Och just det att det kommer snabbt, så är det ju väldigt skönt om det är ett par regnbyxor som har en sån här dragkedja hela vägen ner. Så ni kan öppna upp hela vägen upp och med kängorna på er och med liksom, den utrustning ni har på er kan trä på er det här väldigt snabbt då. För om ni ska börja ta av er kängorna och ni kanske behöver ta av er för att ni har för tajta byxor eller vad det är. Tänk på att ha en byxa som är rymlig och som har en sån här dragkedja som går hela vägen. Då blir det väldigt mycket enklare. Och då ska man lätta och packa ihop. Det ska liksom inte vara några skidbyxor för vintern, utan det ska vara en liten lätt byxa som är liten. Så, idag är det 30 grader varmt nästan här i åren när vi spelar in det här. Men om du är ute på en flerdagarstur så kan det ju vara 30 grader varmt när du startar turen. Men 2 dagar senare så är det 6 grader. Och regnen kommer vertikalt på dig. Så det är väldigt skönt att ha med sig en varm jacka som du kan sätta på dig de här dagarna när du tar en paus. Också den i något lätt material, syntetmaterial, som går snabbt och enkelt att torka om det skulle bli vött. Det här är också en sån, det här med, ska det vara syntetfyllning eller ska det vara dunfyllning? Syntet funkar ju väldigt mycket bättre om det blir blötare ute, medan dun är mycket varmare och packar lite mindre. Som Johan säger, det kan lätt bli brött väldigt fort, och då är det bra att ha en syntetfylld jacka då, som gör att det funkar även om det skulle bli brött nu. Ja, kaffetermosen vill man aldrig vara utan. Något som alltid är bra att ha med sig, det är någon typ av första hjälpen-kit. Vad är bra att ha med sig det här första hjälpen-kittet om man ska tänka lite så basic? Det absolut bästa är väl en Dauer-linda, en sån här stretch-linda som du kan linda allt från knän till handleder till att göra en mitella av om du skulle få något problem med axeln. Sen litet första förband, tryckförband, och sen en sporttejp. Brukar kallas för Leukoplast, som är en sån brun liten sportlinda. Den funkar till allt, laga kläder, sår, allt möjligt. Så de tre grejerna är väldigt, väldigt, då kommer du långt med dem. Precis. Så ha med dig saker som du, ja, som du vet hur du använder helt enkelt. Och en bra sak är ju att ha gått någon typ av första hjälpen-kurs någon gång innan man ger sig ut på fjället. För det kommer ju, det är ju en bit till hjälp då. I bästa fall så tar det 2 timmar cirka för fjällräddning innan någon kommer. Nöden har ingen lag. Handsprit, toapapper, alltid bra med sig. Vad ska man tänka på att man ska göra med toapappret efter man har varit ute på fjället? Antingen så har du med dig en liten spade och gräver ner där du har lämnat. Absolut bäst är faktiskt om du till och med tar med dig allting hem. Alltså precis som en hundpåse i stort sett. Men finns det inte möjlighet till det så kan du även elda upp pappret. Men då är det också, är det eldningsförbud, ja men då ska du inte elda och hela den här biten. Så det finns lite olika sätt att göra det på. Men håll koll på särskilt just det med eldningsförbud om du skulle elda upp pappret där så du inte tar fyr någonstans. Så, vi gräver oss vidare ner i ryggsäcken. Här är en liten gottepåse med lite allt möjligt blandat. Vad har du här i? Det här var ju som en necessär i stort sett. Jag har
myggspray som är väldigt, väldigt viktigt. Och gå en dag och ha glömt det här kan leda till vansinne, minst sagt. Den är alltid med. Sen så det här som Johan nämnde förut, att ha en liten flaska med balsam eller med shampoo eller med tvål. Det är helt... Det är ju stor skillnad. Just det här är en sån här vätska som funkar till massa olika saker. Så den är superbra med sig. Och sen lite gott som hörselproppar. När vi sover på en fjällstation så kan det vara fler folk som är i närheten. Och då kan det vara väldigt skönt att slippa höra vad de gör på nätterna. Ofta snarkningar skulle jag säga. Lite kikare, lite powerbank och pannan på och sånt. Alltid skönt att ha en liten sån här allt i allo på som är bra att ha grejer i då. Kunga, då är jag med då. När vi kommer längre ner i ryggsäcken här då, så har vi ju packat saker i såna vattentäta plastpåsar. För här har vi det ombytet som vi absolut inte vill ska bli blött då. Ifall att det skulle bli dåligt väder och kallt och vi behöver byta ut på fjället. Eller att vi ska ha något torrt och varmt att sätta på oss när vi kommer fram till stugan eller fjällstationen på kvällen eftermiddag. Ett underställ i ull, alltid bra. Tröja och byxor. Fin tröja att byta om till när man kommer fram på kvällen till stationen, eller hur? Extra rena kalsonger, extra rena strumpor. Ja, som sagt, även om det är 30 grader varmt idag så det, kan det bli kallt. Det kan börja regna, det kan till och med snöa under vissa delar av sommaren. Så en buff och en tunn mössa ska alltid vara med. Och just då, att packa sånt här i en sån här vattentät påse med rullstängning så att ni kan hålla det här helt topp. För som sagt, om det skulle regna, om det skulle komma in vatten i ryggsäcken och allt det blir blött. Ja, då är det inte så skönt när ni kommer fram så de ska använda det här. Så packa allt i vattentäta påsar. Sen också sånt som vi inte använder. Till exempel en fleecetröja, du kanske har den på när du vandrar. Är det varmt ute som idag, packa den i en vattentät påse och stoppa den en bit ner i ryggsäcken. Shorts. Och ett par byxor i något syntetiskt material. Lite sköna fickor. Ja, som funkar både att vandra i men som man också kan ha på sig på kvällar när man är på stugan eller på stationen. Det är väldigt skönt att kunna byta om lite när man kommer in där och kunna göra sig lite... Ja, men inte gå runt i samma byxor hela tiden. Har vi plats där så är det väldigt skönt, särskilt som det är sådana tunna, lätta byxor där. Så när man kommer fram till de här stugorna eller fjällstationerna så är det ju olika service beroende på vad det är för typ av anläggning som man kommer till. Då kommer du till en fjällstuga, där finns ju kudde, täcke, säng, man bor ofta i flerbäddsrum. Så du måste alltså ha med dig något eget sovlakan, någonting att sova i. Och du vill ju inte då ta med dig ditt superfina, stora, sköna bomullspåslakansätt hemifrån, utan ha ett litet smidigt lakansätt som du kan sova i. Samma sak gäller på fjällstationen också, då. Det är superbra att ha med sig sitt eget lakan och sin egna lilla handduk, även om det oftast finns den servicen på fjällstationerna. Ja. Liten, lätt, snabbtorkande. Det är mycket av det som gäller med... Man vill ju få plats med så mycket som möjligt i en ganska tajt ryggsäck. Så små, nätta, till exempel handduk och sånt som brukar vara väldigt stort. Och som Johan säger, det här med lakan och sånt. Alltså, sånt vi kan få ner i storlek är väldigt bra om vi gör det då, inför en sån här tur. Mm. Och så har vi dina två favoritsaker kvar här som du alltid har med dig på tur. Alltid. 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 Innetofflor. Varma, lite skyddande under till. Slipper den också gå runt i sina... Om man har till exempel, som vi pratade förut, om jag har gått med de här över några vattendrag och de är jätteblöta eller de skorna som jag har på sig blöta, då kan det vara väldigt skönt att kunna hoppa in i ett par varma och goa och torra tofflor. Mm. Och var också med dig? Ja, det kommer jag ihåg. Ja, precis. Alltid trevligt att ha med sig någon bok. Ofta har du ju mycket tid på kvällen när man kommer fram. Man har ätit, man har varit ute och rört på sig hela dagen. Man vill, ja, men då brukar man ha tid att läsa lite. Man kanske har med sig något litet spel.
Man kan spela på kvällarna med sina kompisar. Ja. Väldigt viktigt. Det var allt ur ryggsäcken. Ja, det var allt ur ryggsäcken, ja. Mm. Sen så har vi några såna här goda också. Ja, men det kan vara bra att ha med om det finns plats. Och det går att ha lite olika varianter av det. Men vi kan börja bara med ett skönt sittunderlag. Eller liggunderlag. Ja, det är väldigt skönt att ha. Det är oftast ganska mycket yta att sitta på fjället. Men det kan vara alltså helt väldigt brött i backen. Och då är det inte alls skönt att sitta. Då kan man dra fram ett annat liggunderlag eller ett sånt litet vikbart sittunderlag. Sen så är det något mer som vi alltid har med oss ut i alla fall som guider och både vinter och sommar. Och det är ju då vindsäcken. Så de dagar när det är lite bistrare väder ute, blåser, regnar, då är det superskönt att kunna krypa in i en vindsäck. När man tar paus, det blir som ett litet mikroklimat där inne. Man kan slappna av lite, man kan fika och äta lunch i lugn och ro. Skulle olyckan vara framme och det är dåligt väder och man behöver sitta länge och vänta på fjällräddningen så är det super, super bra att ha med sin vindsäck. Det kan vara verkligen en from zero to hero, som de säger. Sen så har vi ju även en liten sån, ett tips inför när vi går en sån här tur. Det är oftast många som frågar vad en ska ha på fötterna då för att gå just en sån här tur. Och det är allt från lite rejälare vandringsskor kan man väl kalla det för. Eller ja, men lite lägre vandringsskor. Till en liten sån mellanhög variant som vi har här då. Som funkar väldigt, väldigt bra, som skyddar lite mot vätan. Och som är stabil i suran. Och som skyddar mot vädret utifrån. Sen så kan man även ha en liten en större säng också. Det går väldigt bra. Men det är skönt att ha en sån en liten mellanting som inte blir för tungt. Precis, den här är ganska lätt den här skon. Och den är väldigt mjuk och smidig i sula. Som är väldigt skön att gå i den här. Mm. Så, det vi inte har pratat om nu. Som man såklart måste ha med sig. Det är ju någon form av mat. Och snacks och energi med sig på turen. Jag brukar gilla med mig en mattermos där jag har varm mat med mig. En del föredrar av mackor. Det är bra, eller en del av torkat frukt, choklad, nötter. Ja, vad man tycker om helt enkelt. Och som kan ge ganska snabb men enkel energi ute på fjället. Och när du bor på stuga eller på fjällstation som drivs av STF så finns det alltid, i alla fall i Jämtlandsfjällen, i alla fall en liten butik på fjällstugorna där man kan köpa allt som behövs för både middag och frukost. Även om det såklart inte är ett gigantiskt ICA Maxi-utbud så finns det allra nödvändigaste. Och fjällstationerna här i Jämtlandsfjällen, de erbjuder ju full service då med både frukost, lunch och middag. Så man behöver egentligen inte bära med sig någonting utan allt som man behöver varje dag kan man då köpa på stugorna eller på stationerna. Och så en av de här turerna som det här hade varit perfekt att ha till då är den här klassiska Jämtlandstriangeln som finns här i våra fjäll. Och det är alltså en tur då vi börjar vid Storuvån och sen så går vi till Sylarna. Och sen så när vi har varit vid Sylarna så går vi till Blåhammaren. Och när jag har varit på Blåhammaren går vi tillbaka till Storurvån. Så det är som en stor trekant då. Och det är en tur som vi har i vårt sortiment som vi säljer. Och då är vi alltså 2 dagar på Sylarna. Så vi går direkt från Storurvån till Sylarna. Och där så har vi en extra dag för att kanske kunna gå upp på Lillsylen då. Som är en jättefin topp som är precis vid fjällstationen där. Förlåt bara. Varför ska vi inte gå på Storsylen för? Ja, vi kanske går på Storsylen så. Ja, vi kör bara. Jag bara, försöker gå upp på Storsylen då, som är en topp som är väldigt, väldigt fin. Som faktiskt är norrmännens topp. Vi fick inte den högsta där tyvärr, utan det är Norges topp. Och sen när vi har varit där så går vi vidare till Blåhammaren. Och de är ju väldigt kända för sin mat. En trerätters middag som är... ja, många går dit bara för att äta den maten. Och sen så har de en fantastisk utsikt från bastun som är riktigt, riktigt fin efter maten där. Och sen så sista dagen så går vi tillbaka till Storuman då. Och då är den här packningen helt idyllisk att ha med det där. Och den här turen har vi på vår hemsida, www.sunguides.se. Så det är bara in och kolla om det finns något datum som passar just dig. Så Johan, vad tror du om det här? Tror det är jättebra. Jag känner mig nöjd. Det här är en bra packning.
Så vi hoppas att ni har fått med någonting nytt. Kanske lite inspiration i förpackningen. Och turerna. Ja, alldeles strax så kommer vi finnas kvar för en live-frågestund. Mm. Eller hur? Ja, precis. Så om det är någonting som ni har liksom noterat eller tänkt, det där måste jag fråga mer om, så kan du ta den frågan alldeles strax. Mm. Tack så. För oss. Precis, tack för oss. Ha det gott. Ha det gott, hej. Då var vi tillbaka i här på stranden igen. Så som sagt, lägg igen. Jag och Johan kommer kunna svara på en del frågor en liten stund framöver. Så lägg igen en kommentar här nedanför i fältet. Och så ska vi svara efter bästa ämne. Och sen så, precis som Jonte och Johan sa, se till att kolla ut summitguides.se. Speciellt då för er alla svenskar som inte har möjlighet att komma till hit till Norge i sommar, eller än så länge i vart fall, får hålla till godo med Jämtlandsfjällen och andra fina fjäll. Så som sagt, ställ frågor så får ni ha det så bra. Och i nästa vecka tror jag att vi kommer komma upp med ett litet upplägg där vi ska gå igenom lite grann med karta och kompass. Hur använder man karta och kompass? Det är en del som jag vet har undrat över det tidigare, och det tänkte jag vi skulle gå igenom. Det kan ju också vara någonting ni kan lägga in en kommentar här under om det är något annat ni tänker skulle vara intressant att gå igenom, så ska vi ta det också. Så får ni ha en fin torsdagkväll vidare. Tack för oss.